Ett generationsskifte pågår just nu bland de estländare som finns här i landet och i övriga Norden. Bara i Sverige finns det 25 000 estländare organiserade i 250 olika föreningar. Men den estniska kulturen här dör inte ut med de som en gång flydde från sitt hemland. De unga för den vidare, fast många av dem aldrig sett Estland. Och just nu har de samlats till Estivalen i Göteborg. I 22 år fick den vaja över ett fritt Estland. Ett land vars frihet föddes i ett krig och dog 1940 i ett annat. På Estivalen i Göteborg har den bara fått vaja en dag. Sen tog kommunen ner flaggan för att den inte var märkt så som var överenskommet. Men estländarna är vana vid motgångar och att få slåss för sin sak. Och kampen och kulturen har alltid gått hand i hand. Och estnisk kultur, det är sång. Vi har två huvudsyften med festivalen. Dels att samla så många ester som möjligt här i Sverige och i norra Europa. Så att vi ska kunna känna en större gemenskap än vad man annars gör om man bor utspridd på olika platser i smågrupper. Och med detta vill vi ge då framförallt den andra och tredje generationen en mera positiv estnisk identitet. De ska känna att det är roligt att vara est. Det är lika mycket värt som någonting annat. Och de ska kunna känna att det finns en kultur som är värd att ta tillvara. Ja, det räcker inte att de äldre, de som en gång själva flydde, håller sitt lands sånger och traditioner vid liv. Nej, Estivalen i Göteborg har inneburit ett nödvändigt genombrott för de yngre generationerna. Det här är barn från den nedläggningshotade estniska skolan i Göteborg. Det är de som ska föra traditionerna vidare. Det är de som ska hålla hoppet vid liv att Estland en gång åter ska bli fritt. För det tror och hoppas estländarna i Sverige. Det gör vi, fast i dagsläget så verkar det ju ganska avlägset det hela. Men vi jämför oss ibland med judarna som gick omkring flera tusen år utan ett eget hemland, ett fritt land. Och vi kan hålla på i många hundra år än. För att vi har en rättvis sak att kämpa för. Och då ger vi inte upp.